fan vad digel. Åh, HS! Jävlar, fan vad snyggt det var alltså. Åh, det var det, åh, yes! HS igen. Åh, en kort, fan vad gött. Åh, HS igen! Jävlar, vad bäst det är. Men nu, åh, mitt namn. Jag vet ditt namn, för du är du. Vad vill du mig? Det har varit så mycket stig. Mellan tändbordet kan man göra det. Okej. Ja, nu jag ska tillväg till en resa som du aldrig kommer att glömma. Om att man inte ska ta sönder saker som är gjorda av elektronik. Vad fan gör du på? Men kolla så här, vet du! Jag ser att du har en fin mobil där, va? Ja. Jag är intresserad av att betala några pengar för att få den. Ja, mycket då? 5 kronor. Nej, det är för mycket. Alldeles för mycket. För mycket? Ja. Vad säger du om 4,50? Nej, fortfarande för mycket. Okej. Du är liksom uteliggare i Afrika. Ja. Oh. Du har inget liv. Nej. Jag kan ge dig 3 kronor. Det är ett bra bud. Jag får mobilen, du får mina pengar. Har vi en deal? Oh. Vi har en deal. Ja! Ja! Hoppas du har lärt dig någonting nu. Ja, det var ju fruktansvärt alltså. Och jag har verkligen lärt mig läxan nu, kan jag lova. Så du kommer aldrig mer slå sönder något tempor, hoppas jag. Nej, alltså, jag kan svära på Gud, alltså, aldrig mer. Min fader kommer vara väldigt tacksam över vad du har gjort. Eller, min fader kommer vara väldigt tacksam över vad du har... Nej, min fader kommer vara väldigt tacksam över de orden. Jag är stolt över dig. Ja, alltså, tack, verkligen. Jag behövde verkligen det. Oj, så... Vet att det händer med grejerna. Hey mom, there's something in the back room. Hope it's not the creatures from above. You used to read me stories as if my dreams were boring. We all know conspiracies are dumb. Door open all night. I know the CIA will say.